Jag heter Erik Renström och jag är rektor vid Lunds universitet. Jag heter Lena Eskilsson och jag är prorektor vid Lunds universitet. Nu när vi kommer till slutet på det akademiska året så skulle vi vilja ta tillfället i akt och tacka er och önska er en underbar sommar och glad midsommar. Och som alumner så är ni ju värdefulla medlemmar i Lunds universitets nätverk. Oavsett om ni bor här i Lund eller om ni bor på andra sidan jordklotet. Vi är så glada att ni är medlemmar i Lunds universitets alumninätverk. Det senaste året har varit utmanande för oss och vi har tvingat lära nytt snabbt. Skiftet till digital utbildning och ett digitalt arbetssätt har kostat på med majoriteten av universitetets medarbetare på hemmaplan. Men vi har lärt oss någonting och vi har blivit mer digitaliserade. Vi utgår från att ni har upplevt en mer digital livsstil. Och vissa saker, såsom webbinarier och mer klimatvänliga digitala möten, är saker som vi hoppas att vi kommer att fortsätta att ha under vår utbildning vid Lunds universitet. Men vi hoppas också att vi snart får möjlighet att träffa er igen face to face. Lunds universitet är även fortsättningsvis en resurs för er om ni skulle bestämma er för att komma tillbaka för vidare studier eller forska. Vi jobbar ständigt för att hålla våra utbildningar top notch och för att kunna bidra till den värld som vi lever i. Om ni känner att ni som alumner skulle vilja bidra på något sätt så kan ni alltid kontakta vårt alumnkontor om ni vill engagera er till exempel i universitetsgemensamma aktiviteter. Vi är tacksamma för ert stöd och vi är alltid stolta när våra alumner gör väsen av sig i samhället, var det än sker i världen. Vi hoppas att den kunskap och innovativa anda som ni fick med er från Lunds universitet har hjälpt er i era karriärer och vi kommer att fortsätta att inspirera och motivera er. Tack för att ni är en del av Lunds universitets nätverk. Ta hand om er och ha en underbar sommar.